Programmet presenteras i samarbete med My Safety Försäkringar. Försäkringar för en digital värld. Var tredje minut ID-kapas någon i Sverige. Bara förra året polisanmäldes över 120 000 stulna identiteter. Men mörkertalet är stort. ID-kapningar är en brottslighet som omsätter över 6 miljarder kronor varje år. Mitt namn är Christian Plog och jag är kriminalreporter på Nyheter 24. I den här serien så gräver jag djupare i det som idag är ett av Sveriges snabbast växande brott. Det här är kapat. I somras så kunde vi på Nyheter 24 berätta om hur bloggaren Saga Husbergs liv dramatiskt förändrades över en natt. Plötsligt så drogs hon in i en bedrägerihärva med sexköp och falska identiteter. Det här är historien om vad som hände sen. Jag låg hemma, det var på en helg, och så fick jag ett sms av ett nummer som inte ens jag har. Och så skrev han, jag undrar över den här träffen. Och då var jag chockad. Jag hade ingen aning vad han snackade om. Och sen så började han prata om pengar, att jag var skyldig om pengar. Och så började jag skriva till han och fråga hur han fick tag i mitt nummer och att han har förmodligen skrivit fel. Men det hade han ju tydligen inte då, eftersom att han hade sett bilder på mig. Det var en läskig känsla. Det visade sig att han hade hittat en eskortsida. Och där fanns det bilder på mig, bland annat. Och de här bilderna var tagna från min Instagram eller Facebook. Han printade ju också och visade mig skortsidan vad det stod, hur mycket man kunde ta betalt, videosar, foton. Och sen så kunde man köpa träffar. Och då hade han ju bestämt att träffa mig. Jag ringde ju min pappa direkt. Och då, han blev ju dels rädd själv. Så då sa han att jag får ringa polisen direkt och polisanmäla. Eftersom antalet anmälda ID-kapningar i Sverige ökar så har polisen svårt att hinna med. Det kan ta upp till ett år eller till och med längre än så innan ett eventuellt åtal kan väckas. Sagas pappa blir desperat. Min pappa tog det som sagt väldigt hårt. Så han började ju lägga ner tid. Alltså han jobbade nästan ingenting, utan han googlade på den här killen som hade köpt bilderna. Vi fick även printscreens på Swish-konto som han hade swishat med pengarna till personerna. Spåren leder till en ung kille i en mindre stad i södra Sverige som lurats till att köpa tjänsterna och betalat i förväg via Swish. Då ser man att betalningarna går till två olika telefonnummer. Det är de här två tjejerna som har tagit emot Swish-betalning. Den ena fick vi kontakt med. Hon nekar. Den andra har vi inte fått någon större kontakt med alls. Men att de har tagit emot Swish-betalning i alla fall, vilket är 10 000 kronor. Sagas pappa skickar allt han hittar till polisen. Men fortfarande så har varken han eller Saga hört något om hur det har gått med utredningen. Idag, 9 månader senare, så är bedragarna fortfarande på fri fot. Den eller de personer som snodde Saras bilder och la upp på en eskortsajt går fortfarande fria. Utredningen pågår fortfarande visserligen och bevis verkar ju uppenbarligen finnas. Men vad krävs egentligen för att få fast förövarna för gott? Jag ska träffa Jan Olsson som jobbar med den här typen av brott för att få lite klarhet. Hallå. Tjena, tjena. Christian. Här går vi. Mm. Vad kan du säga om Sagas fall? Jag tycker det här är rätt exceptionellt hur lågt man kan gå egentligen. Jag kan inte påminna mig att jag har hört talas om liknande fall förut. Att det förekommer, det är jag ju fullkomligt övertygad om. Men det beskriver återigen vilka bilder man själv lägger upp av sig själv på nätet och hur det kan missbrukas. I det här fallet att man dessutom då är ute efter pengarna
Det vill säga få den här så kallade torsken att betala. Det är bara extra krydda på moset. Vad gör polisen då i de här fallen? Jag skulle gissa att i det här fallet så har det ju gått till så att pengarna har ju swishats då. Han har ju betalt för den här tjänsten han nu inte fick. Och i och med att han swishar så tar det ju bara mellan 1 och 2 sekunder att ta reda på vem som är mottagare av de här pengarna. Och i det skedet är mottagarna skäligen misstänkta för brott, tveklöst. Och hur är chanserna här för att få någon fälld i Sagas fall? Jag tror nog att utsikterna är väldigt goda att få de här fällda som är mottagare, absolut. Nu när jag exempelvis går hemifrån så känner jag mig tryggare eftersom att han har ju slutat höra av sig, han som köpte bilderna. I början var det dock att pappa körde mig överallt. Han var jätterädd så jag fick inte åka hem själv, jag fick inte gå ut. Han ville alltid släppa mig ut på porten. Men nu i efterhand så känns det ändå bättre. Även fast jag inte tänker på det här varje dag så kommer det fortfarande hänga med mig resten av mitt liv. Hej, det är Saga. Ja, hej Saga. Det var Christian från E24. Ja, hej. Du, jag tänkte på ditt fall här nu. Jag har pratat med polisen. Alltså ärendet är fortfarande öppet och väntar snarare på att någon utredare ska liksom ta det i mål, så att säga. Och polisen sa också att med tanke på den bevisning som finns så har de goda förhoppningar om att det ska kunna gå att lösa det. Va? Men gud vad kul! Ja, hur känns det? Vad skönt att höra. Det känns jättebra att vara. Det är lättare att de fortfarande liksom, kämpar med det. Jag trodde inte alls att det.